Jag stod i en park och pinka, då någon plötsligt vinka. När jag var färdig såg jag genast vad det var för en. Jag hoppade på bussen och tackade för skjutsen. Tut, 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 åka på din buss igen. Farbrorn med batongen sa det var 12:e gången. Vad har du till försvar för den här arresteringen? Att ni tog mig här på fyllan, svarar jag, var rena myllan. Tut, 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 åka på din buss igen. Varje vecka sa han, finns en ny rapport på mitt bord. Totalt måste du ha åkt ett varv runt på jord. Vad är detta för personer? Resa gratis för miljoner. Tut, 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 åka piketbuss igen. Varje vecka sa han, finns en ny rapport på mitt bord. Totalt måste du ha åkt ett varv runt på jord. Tror du våra piketer är något slags faciliteter? Tut, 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 åka piketbuss igen. På eftermiddagen. Utlastning. Plus, ja, hela dagen imorgon också. Sätter sig fast i skopan. Det är ungefär som man, när man äter någonting och så får man någonting som fastnar mellan tänderna. Det är ungefär så det känns lite grann. Det är störande. Det skaver i sinnet. Men det går inte att hålla på och skaka skopan varje gång. Det bara låta det bygga på, till slut så släpper de sig själv. Det är inte bra att hålla på att skaka skopan varje gång heller, för det är jävla slitage på leder. Både på sig själv och på maskinen.
så. Mycket massa blir det. Därifrån och allting hitåt. Egentligen så skulle jag faktiskt kunna... Jag ska schakta ner till den där ytan som jag har här ute, här också. Och sen ska jag gå in till... ta det som är kvar i den här kanten här borta. För det ska schaktas en halv meter till i grundet hitåt åt mig. Stå ungefär på mitten här någonstans och sen tänker jag ta och gräva ner där och ta allt bakåt hitåt. Åh, det är mycket massor kvar. Kanske att vi får bort det imorgon. Kanske. Det vore ju skönt. Eller bra. Sådär, nu är klockan i slutet av dagen 24. Det här är det som är kvar, tänkte jag säga. Det här är högen borta. Den här högen som var här, den var nog från början ungefär... Ja, här uppe var den. Men de syns från kameran där, men den är en bra bit upp. Så nu är den borta, så jag har hållit på schakta ner för... plattytan, uppställningsytan för bilarna som ska bli mellan garaget här och huset. Jag börjar på att schakta ner vägen. Så ni ser det. Alltså det är ju fruktansvärt djupt. Nu är visserligen det terrassen på vägen så det ska ju fyllas på 40 cm. Men ändå, det blir ju något fruktansvärt slänt. Usch. Och så... håller jag på med garaget nu och schaktar ner till terrassen. Jag har räknat med 30 cm underbyggnad plus 15 cm singel. Men det var bra, då fick vi bort det där. Imorgon så är väl tanken... ja, jag skulle vilja fortsätta. Det ska schaktas ner mer på vägen från bakkant på bilen ner till den här befintliga vägen. Så det ska schaktas ner och sen ska vi börja ta fram vatten och avlopp där borta och gräva det hit fram. Sen skulle vi kunna lägga igen den schakten dit bort och så fylla upp hela vägen så vi får upp vägen med 0,90. Och sen ska vi in med vatten dit och sen ska vi in med avlopp och sen ska vi in med... det ska kulvert ifrån huset, det ska, spillen ska vidare in till huset och sen ska det vatten från garage in till huset och sen ska det kulvert in och sen ska det kulvert ut till Attefalls hus och sen ska det kollektorslagnar kanske samma sak och så är det, ska det el och fiber därifrån till dit och sen ska det el och fiber till huset och sen ska det el och fiber från huset till garage och sen från garaget tillbaka igen till Attefallshuset. Och sen ska det vatten från garaget till Attefallshuset också och sen... Oj.
var precis, jag grusade bädden lite grann här med stenmjöl för att lägga vattenslangen som jag hållit på brottats med ett bra tag. Och så har jag kopplat in slangen till vattenventilen där. Och kapat slangen här borta och satt propp på den och så har jag provtryckt det. Så att allting där är tätt. Nu har jag bara satt paddan på ledningen, ställt den där på så att den inte ska åka iväg. Rackan. Medan jag håller på och skyddsfyller här. Jag lägger 20 cm med stenmjöl uppe på ledningen. Vanligtvis brukar lägga 30. Men nu ska vi ha markisolering också på ledningen sen. Så jag tycker det räcker med 20. Det blir liksom lite skyddande det också, den här markisoleringen. Det är fortfarande kallt, det är ju på morgon, det är minusgrader ute. Jag vill inte riktigt vara med en maskin. Istället för att komma hit och gräva upp om några år och förstöra infarten om det skulle vara en läcka. Jag menar, nu ser man ju allting.
nu har jag provtryckt. Nu vet jag att allting är bra. Gurslang och grönsaskön har vi schaktat upp där och skyddsfyllt och återfyllt och markeringsband under tiden. Återfyllt i vägen och det där. Som vikt så att slangen håller sig kvar på det där stället han ska vara. Det var det tur att han inte var på slangen. Det jävla enkonsgripen. Bättre med rot och till. Markisolering två skivor till. Sen behöver jag inte lägga något mer, för här är det, kommer marken att bli så hög sen. Så här är det ingen fara med frysfisken sen. Egentligen så skulle jag åkt nu hemåt, men jag vill hemskt gärna ju klart det här. Utifall det rasar i kanterna. Och fortsätta att fylla för vägen, för den ska ju ut, inte fan att jag, hit bakom skolan, så den bit till som ska fortsätta att återfylla.
bör fortsätta och fylla vägen. Den där vägen uppåt här. Det är sådana här grejer när det börjar bli tajt om plats. Markgubben åkt tillbaka till firman. Ett tag så han skulle hålla på och hämta lite grejer till det här jobbet. Och så lite andra grejer. Men lyft då? Han har fortfarande det problemet med den här maskinen att han inte vill lyfta aggregatet riktigt när jag drar i joysticken. Det är nästan så att det är liksom som en ventil som inte öppnar eller någonting. Det är så här att kan ställa ner paddan där. Och så ska jag dra till det här lite grann först. Och sen ska jag padda på det och sen ska jag ut med markisoleringen 2 skivor. Och sen ja, sen skulle jag kunna lägga tillbaka material över det här. Markduken här ska vi naturligtvis kapa bort, eller ja, kapa upp. Det gör inget att vi kapar upp markduken just där heller, i och med att vi har byggt upp med så bra material långt nerifrån, alltså ifrån spillledningen uppåt. Men jag tänker inte hålla på att gå ut och kapa den där nu. Den får helt enkelt vara så där duken till imorgon. Hade jag varit lite smart så skulle jag egentligen ha gått och rullat ut resten av vattenslangen medan det är varmt ute så den slipper ligga i en rulle. Det var ju jätteroligt bara att få bråka med där i morse när det var minusgrader. Kan man inte tro eller? Det är säkert 16 grader varmt nu. Det är varmt i alla fall. Jag får lite kul. Sådär, så min tanke är att lägga upp lera. Så får vi se. Saker som raser och såna grejer när man håller på där nere. Jag vill då
har skyddsfyllt bak den ledningen bra mycket alltså. Jag var nere då. Men den första pallen vill man ju ha lite fin. Sen kan man ju ösa på med resten. När man har fått upp i alla fall en pall. Först innan man klarar av att dra upp aggregatet. Jag vet inte varför, om det är ventil, för jag har stängt av ekoläge. Så jag tycker jag borde orka. Fylla upp och dra till så det blir den där nivån, va? Men mer än så gör inte jag idag. Imorgon så ska vi lägga igen det här hålet och fortsätta bygga vägen upp en bit. Och sen när vi gjort det så kan vi fortsätta med spillledningen. Det som är mest akut är ju liksom spillledningen, få in den i huset. För den styr ju också att vi ska in med vatten, vi ska in med kulvert, vi ska in med el, vi ska in med fiber och så ska vi fram och tillbaks med grejer. Jocke, snoppe, snoppe. Ja, det gör jag nöjd med sådär för idag.